Konstnären Julia Olofsson ställer ut på Galleri Bergman i Karlstad. Hon bor numera i Göteborg men är uppväxt på Stockfallet i Karlstad. Hon älskar skog och natur och under hennes uppväxt så spenderades mycket tid i skogen intill barndomshemmet. En passion som nu ger henne inspiration till konstverken. Ja, det är väl det som är min grundinspiration. Jag inspireras mycket av naturromantik men också skräckromantik. Och sammanför de här två i mina verk. Så de här bilderna har jag fokuserat på. Ska finnas någon slags en plats som man kan känna sig trygg i. Och det är därför den heter gömstället. För att de flesta bilderna kan man relatera till att det finns någonstans där man kan känna sig skyddad. Det är lite det är mänskliga varelser i bilderna också, lite utarmade människor kanske. Hur tänker du med det? Ja, men det är det där som jag letar efter, att det inte bara ska vara en naturbild för att det blir ganska tråkigt. Utan att det är det där extra som gör att bilden blir intressant och gör att man kanske börjar fundera på varför den där individen är där, vart ska den och vad den gör. Vad de gör för åskådaren. Om man kan känna igen sig i den eller om man tycker den är skrämmande. Eller, ja, den ska väcka någonting. Och inte bara finnas till där. Utan det finns en mening med att den är där. Det är mycket skog. Skog är viktigt för dig. Ja, men jag älskar skogen. Det är där jag tycker att man kan känna sig mest harmonisk och inspirerad. Och det finns en form i struktur i träd och i natur och i allting som växer, så en form som upprepar sig men som ändå hela tiden är lite individuell i varje träd och i varje gren, så det är en så här oändlig inspirationskälla. Och du är uppvuxen här i Karlstad men du har inte bott här på länge. Vad tycker du om skogen försvinner lite mer här? Hemskt. Nej, men det känns ju tråkigt såklart när man har växt upp och varit kan man ända stig och så bara skövlas allting, men hur för sig så Värmland har ju ganska gott om skog, så det kanske man kan bjuda på, men ja, nu, jag kan verkligen längta tillbaka till den här täta granskogen som där jag är uppväxt, så det är fint att komma tillbaka. Jag har spelat på ett vernissage för Julia Olofsson förut. Vi känner varandra sedan tidigare, så vi tycker att det är ett vinnande koncept för att hennes konst och min musik passar så bra ihop. Och det är en lite speciellt förfarande du håller på med. Ja, precis. Jag spelar ju viola och det är ett väldigt linjärt instrument där man ofta spelar en ton i taget. Så vad jag gör är att jag loopar genom en loopmaskin och bygger lager på lager på lager. Sen gör jag också lite percussion-grejer genom att slå på mikrofonen och göra röstljud så att jag kan bygga upp en hel ljudbild och ha som bakgrund när jag själv sjunger. Thank you.
Hur går din kreativa process till? Kan du ge oss en liten inblick? Ja, först är det ju att jag hittar någonting, en bild eller en plats som slår an, som gör att jag blir intresserad att utforska den. Och när jag hittat en slags grundbild så för jag över den på, ja, som de här då är träskivor till exempel, att jag tecknar av den. Och sen letar fram bilder som jag vill, det blir som ett collage liksom, som jag sedan ritar in på den här miljön. Och de bilderna kan vara inspiration. Allt från att jag sätter på stopp när jag tittar på en serie som jag tycker är visuellt bra liksom. Och sen kan det vara foton som jag själv tar. Det är ganska ofta det att jag fotograferar mycket med, ute i naturen eller går förbi ett hus eller vad det nu kan vara. Allt ifrån foton och nätet och böcker och ja, allt möjligt. Det jag kommer över, det är att hitta någonting som, det är någonting jag ser som jag vill ha med. Så du går runt och tar lite bilder med mobilen hela tiden? Jämt. Det är ständigt. Senast idag när jag var ute på en löprunda innan utställningen här, så sprang jag runt Alsten och då såg jag ett litet skjul som såg så där, det där passar perfekt in någonstans i framtiden i något verk som jag kommer göra. Så jag har en ny bild i telefonen. Så, ja. Vad säger besökarna till dig under vernissagen här då? Nej, det har varit väldigt positivt, så roligt. En del kanske tyckte att det var, några bilder var lite obehagliga. Men mest ja, positivt och att det är nyskapande och att det inte sett någon som gör just det här med teckning på trä och så tidigare. Så det är jätteroligt. Är det första gången på här i Karlstad? Nej, jag har ställt ut på Åttkanten. Hade jag separat utställning och även på samlingsutställningar och så runt om i Karlstad. Så. Men det här är ju absolut den största separatutställningen, definitivt. Du bor ju i Göteborg, hur känns det liksom att ställa ut i sin hemstad? Det känns mysigt och ombonat och alla härliga kompisar, vänner och släktingar och som bor kvar här och sådär som kommer, och det känns väldigt tryggt på något sätt. Det är väldigt kul. Och gamla bekanta och sådär som har sett den i tidningen och ja, som man kanske kände när man var 10 år. Och så det är fantastiskt roligt.